Hej och välkomna till Studio MMA och MMA-nytt. Mitt namn är Marcus Kåvall och i dagens program kommer vi ha ingen mindre än D-Flex. Vi kommer även ha gladiatorerna Lina Lynx Eklund och Helene Ice Olsson. Vi kommer att diskutera bland annat steroider efter den senaste chocken med Alistair Overeem och MMA för tjejer och fitness och MMA. Sedan har ni chans att vinna en t-shirt och ni kommer även att ha chans att vinna en UFC-biljett till UFC här i Stockholm på Globen nästa lördag. Se till att inte missa ledtråden för dagens program. Syns snart. Hejsan och välkomna till kvällens avsnitt där vi har två gladiatorer med oss. Vi har med oss Helene Ice Olsson som är också varit en ring card girl faktiskt för K1 Rumble of the Kings för några år sedan. Och D-Flex, rappare och även personlig tränare nu, och du har webbsidan dflex.se. Och Lina Lynx Eklund som inte bara är gladiator men även MMA-fighter. Och du gick match precis, grattis. Tack så mycket. När är nästa match? Det ser ut som att det blir 19 maj i Indiana, USA. Så tillbaka till USA igen nu då? Japp. Och du har jobbat på med fitness jättelänge innan MMA, precis som Helene och D-Flex också. Och MMA har ju exploderat väldigt, väldigt mycket i USA speciellt, och man ser med när det kommer till reklam, när det kommer till nutrition, att de sponsrar mer och mer i MMA. Hur mycket ser ni utav fitness eller MMA inom fitnessvärlden? Jag ser inte så himla mycket faktiskt av det i fitnessbranschen. Inte när det kommer till träning, när det kommer till folk som kommer in och tränar. Alltså du menar träningsformen mer eller? Ja, typ av mål, folk som kommer in och kör och om de vill göra lite mer MMA-träning, om de har ett intresse av MMA. Ja, det har vuxit lite igen. Faktiskt. Övningar. Ja, det har vuxit. Det är oftast det kommer in lite som komplement. Ja. Mer och mer faktiskt. Det och ni andra? Jag tycker att det har påverkat min träning väldigt mycket, måste jag säga. För att så körde jag mer reps och set, men nu jag kör mycket likt som när jag tränar med Jonathan Westin, att jag plockar 5 övningar som en 5 minuters rond som är MMA. Westin har tränat ihop med dig och är MMA-proffs för ni som inte vet också. Och du har även tränat lite andra celebrities också, Michael Persbrandt för Hamilton som också har lite fight-scener, va? Ja, faktiskt. Så han gjorde all sin kampsportsträning med Rickard Nordstrand som var världsmästare i kickboxning. Ja, mycket duktig och meriterad svensk proffskickboxare. Och du, vad gör du när du inte tränar och innan du kom in i MMA? Och hur kom du in i MMA? Jag vet inte hur jag kom in i MMA. Jag var väl sugen på, jag höll på med fitness många år. Ja. Och tyckte att det började bli lite tråkigt att stå på scenen och spänna sig. Så ja, jag tyckte att det verkade intressant och så bara körde jag. Så, ja. Vad är största skillnaden? Just för jag vet, Helene, du har varit nere i Los Angeles också och vunnit Excalibur, en stor fitness-tävling där nere. Och det är ju samma för er när det kommer till fitness, just det här med banta. Men sen är det inte så mycket mer likheter. Vad är största skillnaden för dig? Nej, precis. Det finns nog inte så många andra likheter. Ja, största skillnaden är väl att... Man blir slagen i ansiktet kanske. Ja, precis. Man får ont i näsan och så här. Nej, men... ja, nej, men det är ju så mycket mer prestation. Alltså, jag vet, det är en prestation att komma i fitnessform också, absolut. Men det är en helt annan prestation. Liksom. Det är tävling på ett annat sätt, tycker jag i alla fall. Ja, men du har ju kört lite också. Du tog Kramagapas, va, i Los Angeles. Gjorde du inte det? Hos dig eller? Ja. Ja, vi har brottats. Jag tycker att det är jättekul. Jag har faktiskt också varit i tankarna på att försöka testa på det. I alla fall lägga in det som komplement till min träning. Men tiden är inte riktigt till. Men jag tycker sånt där är jättekul. Var du tvungen att ändra din träning inför gladiatorerna? Mot fitness, så hade ni lite fightträning för det eller brottning? Jag ändrade träning ganska mycket och en stor del var att vi la in ganska mycket brottning och kräla runt med Lina. Vi var hela gänget som gjorde det, men det är ju jättebra träning verkligen. Och ja, inför det och under tiden körde vi rätt mycket sånt. Du, Flex, har du testat någonting överhuvudtaget? Jag har kört mycket boxning
you know, sen jag var liten. Och sen nu på sista tiden med Jonathan så kör vi mycket mitts och sparka. Men jag är ganska gammal så jag vill inte få ont i kroppen längre. Så att möjligtvis ska jag köra lite brottning har jag tänkt under sommaren. Det kan vara roligt att prova på. Men det verkar finnas ett ganska stort intresse då bland just fitnessfolk när det kommer till MMA. Och självklart för dig då, men för er lite mer. Hur mycket kollar ni på UFC till exempel som kommer hit nästa vecka? Jag älskar UFC. Det är min favorit sysselsättning förutom NFL. Alltså, det följer ja, du också? Faktiskt. Jag följer amerikansk fotboll, det är min första sport. Men sen UFC, jag tycker det är skitkul faktiskt. Helene? Jag kollar ju inte på någonting. Jag har ju liksom bara mitt jobb att sköta. Jag hinner inte med någonting annat. Jag håller mig uppdaterad genom mina vänner. Nej, jag hinner faktiskt inte kolla någonting. Men det är jättekul att det här kommer till Sverige nästa vecka. Och jag är ganska jag ska försöka involvera mig i det så mycket som möjligt faktiskt. Hur gick det för Helene under träningen på gladiatorerna? Och hur var hon som fighter? Hon är skittuff. Och du var ju faktiskt på väg att komma ner och börja. Men du fick lite ont i nacken eller vad det var. Jag fick en liten whiplash där när vi värmde någon upp ett pass. Som, nej. Nej, men det kanske kommer. Det kanske kommer. Ja. Men jag har en annan gladiator med också som tränar faktiskt. Benais Begovic som är Wolverine heter han va? Wolf. Ja, Wolf. Mm. Wolf heter han, så heter han. Han är ju svartbältare i judo. Han älskar MMA, vet. Han har varit i Los Angeles och kollat på galor. Och så. Har du tränat på honom någonting? Han är lite... Han väger väl ungefär dubbelt så mycket som mig. Men faktiskt. Men nej, men det är ju en hel del av några av snubbarna som på gladiatorerna som kör. Roddy har kört en del kampsport. Ja, Mickey Sprites har kört. Han körde jag rätt mycket med inför gladiatorerna. Han tränar ute hos oss där jag håller till. Han är ju gammal karate. Är det va? Boxare. Ja, det är han. Han är svensk. Ja. Han är nog svensk mästare i någon variant i det där. Men vi fightades ganska mycket innan. Men som sagt, Benais är ju riktigt grym på det. Ja, men så har vi Magdalena. Världsmästare i thai-boxning. Ja, det är en riktig fighter. Där, ja. Hon är gladiator också. Yep. Kollar du gladiatorerna, D-Flex? Ja, jag är tvungen att kolla på det för att Hyper jobbar på samma gym som mig. Så att liksom alla måste kolla varje fredag. Så vi har kollat en hel del faktiskt. Lördag. Vad är det? Ligger ni i träning nu? Hur mycket är ni av typ MMA-träning? Ber de er att göra det? Är det helt upp till er själva eller? Ja, om vi säger förra året så var ju första säsongen och vi kom dit och var väl ganska oförberedda på vad det innebar överhuvudtaget och grenarna och så här. Och jag kan säga det att det går inte att se på tvn hur tuffa de grenarna är. Det är mycket tuffare än vad det ser ut att vara. Liksom. Det är de tävlande är ju taggade till 100% och så står du uppe på en till exempel pyramiden som är 30 meter hög. Liksom. Ja. Det är inte alla som skulle stå där och kasta sig ner kan jag säga. Men det är så, något roligt finns. Det är skitkul men det är mycket tuffare än vad det ser ut att vara på tvn kan jag säga. Så nej. D-Flex kanske skulle vara med och tävla i gladiatorerna. Ja, you know, jag har funderat på det men you know, jag har många kompisar som är med och det skulle vara synd om dem om jag skulle vara med. Jag tror inte en challenge där va? Still Diesel baby. Hype, vad heter han? Hyper? Hyper. Och har du tränat ihop med honom någonting? Nej, jag har inte tränat ihop med Hyper. Men som vi pratade om, hon är en riktigt slavdrivare på gymmet. Så hennes kunder de får jättebra resultat. Så hon passar jättebra som gladiator tycker jag. Men om man jämför gladiatorerna idag mot för kanske 10 år sedan, det verkar i alla fall som även er träning är mer MMA-inspirerad på många sätt när det kommer till brottning och den typ av träning ni kör. Nu var ju inte ni gladiatorer själva för 10 år sedan, men det verkar som att många, även deltagare, mycket kampsportare va? Ja, men jag tror kampsport överhuvudtaget har väl vuxit liksom i Sverige. Och jag tror lite grann, det var ju när vi blev antagna också så kom ju frågan faktiskt om vi hade någon sån bakgrund. Så att det har ingen stor betydelse, i alla fall hos oss gladiatorer. Det såg det också positivt hos oss. Det är närkamp liksom, absolut. Det är ju verkligen fight. Det är fight. Tal om fight, vi ska prata mer om fight. Nu ska vi bryta snabbt för lite reklam från våra sponsorer. Kommer tillbaka alldeles strax.
Välkomna tillbaka, och nu har vi kvällens första tävling där ni tittare kan vinna en t-shirt. Och tävlingen går ut på följande: ni ska antingen följa oss på Twitter, och om ni redan följer oss på Twitter så ska ni gå in på vår Facebook-sida MMA-nytt och skriva om ett ämne som ni vill att vi ska prata om i nästa veckas show. Så igen, följ oss på Twitter. Om ni redan följer oss på Twitter så ska ni gå på vår Facebook-sida MMA-nytt och skriva om ett ämne ni vill ha med i showen i nästa veckas show. Och ni har tre t-shirter att välja mellan. Så jag har tre vinnare. Första vinnaren, först i kvarn, får välja. Första t-shirten ni kan vinna är här. Det är Papi Abedis t-shirt. Och våran nästa t-shirt är en Echo Limited som ser ut så här. Och den tredje t-shirten är Alexander Gustafsson, Alexander The Mauler Gustafssons t-shirt. Så igen, Twitter och Facebook, skriva på Facebook om ett ämne som ni vill se i våran show. Och nu tillbaka till våra gäster i studion här, och vi ska prata om någonting som jag tror du är ganska intresserad av, tjejer inom MMA. Det växer ganska mycket. Ja, det blir större och större i alla fall. Vad ska jag säga, det är fortfarande svårt, eller ja, jo, det är rätt svårt att få matcher, men det kommer fler och fler tjejer, så det är roligt. Men ni, så är det väl, det tar ett par år innan det blir liksom, ja, alla börjar tävla och så vidare. Deflex, kollar du någonting på tjej MMA? Vet du några namn, har du sett några? Jag vet lite om tjejer, men jag tycker att hon Christine Cyborg var exceptionellt, och Ronda Rousey, och hon som hon slog, Misha Tate. Såg du matchen? Ja, jag såg matchen. Imponerande faktiskt. Ja, riktigt bra nivå. Och Helena, kollar du någonting? Har du sett Lina gå match någon gång till exempel? Jag har faktiskt inte gjort det. Pinsamt. Jag åker väl med till USA någon gång snart. Det får jag. Vad är det största problemet inom tjej-MMA, tycker du, för dig? För mig är det nog att det inte finns tjejer att träna med. Jag tränar bara med killar. Och det är jättebra. Alla säger så här, man blir tuff och stark. Liksom, och det blir man säkert. Men det är slitigt också att alltid träna med folk som är 10 kilo tyngre och uppåt. Liksom. Ja. Det är bra att göra det också, men det skulle vara snällare för kroppen att ha lite fler jämviktiga. Hur funkar det i andra idrotter? Till exempel, du sa att du jobbar med hype, och tränar ni ihop, eller har du tränat med tjejer inom några andra idrotter? Helena, har du tränat med killar? Liksom... Jag tränar gärna med killar. Men skillnaden i styrketräning är att du behöver inte, att de behöver inte ligga på dig. Nej, liksom. Nej. Precis. Som synen. Nej, jag skojar. Har du på med andra idrotter förutom styrketräning? Nej, det är ju styrketräningen i olika varianter. Så att jag är ganska mycket inne på att variera min styrketräning genom crossfit. Och ja, skulle gärna då som sagt köra lite kampsportsliknande sånt. Men det tar så lång tid, mycket tid. Det tar det alltid. Som, om man ska tävla i body fitness och sånt, då är det, all planering är liksom den styrketräningen som, det är det enda du hinner med liksom. Det är, andra idrotter finns inte tid för. Och det är flex när det kommer till tjejer inom idrott i allmänhet. Du nämnde Misha Tate och Ronda Rousey som är väldigt stora MMA, men kollar du på tjejidrott överhuvudtaget? Jag tycker om att se på tjejfotboll, för det är lite långsammare, så att man ser passningar. Det är det faktiskt, men jag tycker att det är lite mer underhållande för min del. Och sen tjejtennis också tycker jag om att se på, och volleyboll är inte så illa heller. Märkligt att alla killar älskar tjejvolleyboll, och det är konstigt alltså. Men hur är det egentligen som kvinna i idrotten? Du tävlar ju både nu då i MMA och tävlat inom fitness. Vad är skillnaden, och hur känner man sig som tjej och tävla liksom i allmänhet? Tänker man på det överhuvudtaget? Ja, jag kan ju tycka att det är tråkigt att tjejidrott ofta har lägre status liksom, om man ska säga, för det är ju så. Och sponsorer? Ja, sponsorer, pengar, ja, lägre status liksom. Men om man tittar då som tjejer ofta då, att det är
de pratar om utseende, hur viktigt det är. Och även om man kollar på Ronda Rousey och Misha Tate som gick match precis, de är ju väldigt vackra bägge två. Och hur känns det liksom att behöva på sätt och vis vara kanske en sexsymbol? Ja, men det är lite så. Som även som gladiator liksom. Det är inte, de väljer inte de fulaste tjejerna i Sverige liksom, som kanske är jätteduktiga att tävla. Det är kanske inte politiskt korrekt att säga, men det är väl ganska sant, va? Ja, fast jag tror kanske utseendet här när de har valt oss är väl mer att vi har passat in i karaktärerna. Sen så gör det ingenting om det gynnar fler tittare, ännu fler tittare, att folket ser bra ut som man tittar på också. Men jag tror inte att det är huvudpointen med oss gladiatorer. Ja, men alltså, ja, när det gäller gladiatorerna så är väl killarna också utvalda för hur de ser ut liksom. Så är det väl. Nästan så, ännu mer. Men, men just inom idrott så tycker jag, nej, men som sagt, att ja, det är tråkigt. För vi kämpar lika hårt om inte hårdare för idrotten liksom, så. Men just bodyfitness är ju väldigt utseendefixerat. Mm. Och där är det ju, det är där tycker jag det är så bra med skillnaden mellan bodyfitness och bodybuilding till exempel för tjejer. För där som bodyfitness tjej får du inte se för maskulin ut, och där, ska, där är den här att du ska vara vacker och se kvinnlig ut. Det är en väldigt stor point med hela grejen, att det bevisar ju att du faktiskt är ren, men du, ja, du behåller liksom din kvinnlighet, och det är jätteviktigt i den här sporten. Och, men MMA då, liksom, det blir ju utseende igen, egentligen ingen roll, för att du ska ju in och slåss, så kan du slåss, så kan du slåss, kan du inte slåss, kan du inte slåss. Absolut, fast å andra sidan så är det också så att det är en publiksport, och det är så, samma sak gäller ju egentligen med killarna också, att det är kanske inte alltid den bästa fighten som får de bästa dealarna ändå, för att du ska vara underhållande också. Absolut, absolut. Så där har man ju den saken också, fast det är synd att för tjejer så blir det ju då att ja, man ska gärna se bra ut också. Men är det lite lustigt att just världsmästarinnan och före detta världsmästarinnan i matchen som du nämnde, D-Flex, ser väldigt väldigt bra ut bägge två? Mm. Nej, men det är, jag har fått höra när jag var där borta, folk som säger att ja, men jag kan fixa match åt dig för att du är du går att du marknadsföra liksom. Och det säger de rakt ut. Ja, och D-Flex, spelar det någon roll för dig när du kollar på matcher, om det nu är fotboll eller om det är MMA, hur de ser ut som utför sporten? Var ärlig nu. Ja, men alla skämt åt sidan, för mig spelar det ingen roll. Min favorit som, med den här tjejen som tyvärr hon åkte fast för doping, Cyborg Santos. Ja. Jag är väldigt fascinerad av speciellt hela träningsdelen av MMA, för de mest vältränade atleter i världen tycker jag. Absolut. Och som hon tränar, det spelar ingen roll om det är en tjej eller en kille. She's incredible tycker jag faktiskt. Ja. Och inte speciellt snygg heller. Nej. Och MMA för tjejer inom Sverige, har vi några up and coming framtidshopp? Vet du, jag har faktiskt ingen koll på det. Vi har några nybörjare nere på Pancrase som jag hoppas fortsätter. Så ja. Sen så mycket mer än så vet jag faktiskt inte. Så inte så mycket koll på det. Vi har ju boxare i Frida Wallberg som ser bra ut och är framförallt en fruktansvärt duktig boxare. Men vi ska bryta för break igen, och det här vill ni inte missa. Efter vår reklampaus här med våra sponsorer kommer vi komma tillbaka, och där har ni tittare chans att vinna biljett till UFC här i Stockholm i Globen nästa vecka. Så se till att komma tillbaka. Välkomna tillbaka, och nu ska ni få den andra ledtråden till att vinna en biljett till UFC i Globen nästa lördag. Och den andra ledtråden är delvis ur drift. Delvis ur drift. Och den tredje ledtråden
kommer ni få på måndag klockan 2, alltså 14.00. Den kommer läggas upp på våran Twitter, på våran webbsida och på våran Facebook. Det är den tredje och sista ledtråden. Sen ska ni ha klarat ut, klurat ut hur och var ni ska vara för att träffa Kim, så kommer sitta med en biljett till er. Den första två personer som kommer dit kommer få varsin UFC-biljett till UFC i Globen nästa lördag. Kör försiktigt, kör inte för fort. Spring dit, cykla dit, skateboarda dit så snabbt ni kan, så ni kan vinna er biljett. Tills måndag klockan 2, sista ledtråden. Nu ska vi prata om någonting som är inte lika roligt kanske, anses som fusk. Det har varit lite mer om det sista tiden. Du nämnde innan D-Flex just det här med steroidanvändning inom, just speciellt nu då MMA självklart, men idrott i allmänhet. Chris Cyborg, vi såg Alistair Overeem tyvärr i förrgår testa positivt på sitt A-test med 14 gånger den användning av 14 gånger mängden testosteronanhalt i sin kropp än vad som är tillåtet. Ja, vad tror ni? Vad tycker ni? Ja, lite känsligt ämne kanske. Men det är ett paradox är det, tycker jag, för att de som tävlar i alla sporter, mm, you know, de måste tjäna pengar och de har sån press på sig att om inte de levererar så kommer de förlora sitt jobb. De kommer också oftast från fattiga bakgrund. Mm. Så det är en väldigt svårt fråga, för att jag tycker att det är företagen, de som äger verksamheterna, det är de som styr mest liksom, och de kan göra det på ett bättre, lättare sätt för alla ungdomar som håller på, för att det är en väldigt svårt fråga. Ser ni det inom fitnessindustrin mer? Och du, Lina, var ju nere i San Diego och tränade med Chris, och jag känner Chris väldigt väl också, och var du förvånad när hon testade positivt? Ja. Alltså jag hade inte tänkt innan på om hon använder det eller inte, men ja, det var ändå förvånande, för att ja, det ska inte hända liksom. Hur vanligt tror ni det är inom proffsidrott i allmänhet? Inte bara med MMA, men NFL som du gillar, D-Flex, och fitnessindustrin vet ju kanske inte en hemlighet att det är ganska vanligt i alla fall. Vad tror ni? Jag tror att det är ganska vanligt. Precis som du säger, de som ligger högst upp har ju väldigt hård press på sig. Och jag tror också att det kan vara pressen utifrån många gånger som styr sånt här. Att man faktiskt fastnar eller börjar ta preparat för att prestera ännu mer eller behålla sin titel, om man säger så. Däremot så kan jag säga att jag är helt emot det. Men det är bara lite grann för att vår sport har blivit så himla smutskastad också av det. Så därför så får man verkligen stå på sig ordentligt för att inte bli dragen över en och samma kam. Jag har ju sett det i Los Angeles när du förbereder inför Excalibur, och det är en fruktansvärt hård diet ni är på inom fitnessindustrin, och det är ju samma även inom MMA liksom, att klara av vikten och skadorna som är inom sporten. I Alistair Overeems fall då så var det ett stickprov, och vi ska klargöra absolut att det var prov A bara, inte prov B, så prov B har inte kommit tillbaka ännu, så det är inte helt avgjort om Alistair Overeem kommer gå mot Junior Dos Santos, men det ser inte bra ut. 14 gånger mängden testosteron i kroppen är högt, det är det, men det här var ett stickprov som antagligen Alistair kanske inte var beredd på. Vad tror ni om stickprov inom inte bara MMA men all idrott i allmänhet? Vad är en stickprov? Det är när du gör ett test som inte är förberett, till exempel när som helst, var som helst. Det är bra för att you know, det, you know, det, folk ska köra rent liksom. Ja. Så att jag tycker det är bra liksom, och tyvärr för honom, you know, det är jättetråkigt, för det hade varit en jättebra match. You know, det är många som har sett fram emot det, men alla måste köra på samma villkor. Ja. Jag tycker man ska ha prov, så ska man ha stickprov, för att annars folk kan ju, de som håller på med grejer kan ju förbereda sig och de vet hur de ska hantera det här om de vet att det kommer tester ett visst datum. Men stickprov gör ju att det finns ju ingen som kan gå säker. Så. Sen motargumentet då som vi hört från folk som till exempel nu då, som är väldigt vanligt inom MMA just är testosteronbehandling, där folk säger jo, men jag har mindre testosteron naturligt
är det inte då rättvist att jag får bringa upp, ta upp min nivå av testosteron till samma nivå som normala människor i min ålders, i min ålder eller min vikt eller vad det nu kan vara har. Vad tycker ni om det argumentet? Ja, nej men om man kollar på doping, allting som är olagligt liksom, så speciellt inom MMA så handlar det ju oftast, eller ofta inte i alla fall, om anabola steroider, utan det handlar ju mer om ämnen som hjälper kroppen att återhämta sig, för ofta så behöver du inte bli större. Nej, utan det är POS då, performance enhancing. Ja, men precis, du behöver saker som gör att du återhämtar dig bättre eller hjälper dig att gå ner i vikt eller så. Mm. Så jag menar, i sådana fall så måste man även kolla på, ja men min kropp har sämre förmåga att återhämta sig efter träningen eller så, då måste jag få ta det här. Alltså jag menar, ja. Det finns så många olika områden, menar du? Ja, liksom vart antingen så får alla eller så får ingen, så måste det vara. Vem bestämmer det? Alltså det är ju också just det där, man vet vem, hur vet man att man har en lägre testosteronproduktion? Vet man det, så har man antagligen liksom haft kontakt med någon läkare eller någonting och kanske har ett godkännande eller recept på sådana saker. Och då, jag vet inte hur det funkar i er bransch, om man får använda sånt. Nej, det är samma som i alla branscher. Det är olympiska kommitténs dopinglista, ja, då, som gäller världen runt. Och, men då liksom, det finns ju så mycket andra preparat som är lagliga, från kreatin till glukosamin och såna här grejer som inte heller naturligt blir intaget. Men det är naturligt. Men vad sätter man gränsen? Ska man kolla på till exempel då olympiska dopingkommittén, som även har marijuana, cannabis, på listan? Och vi såg precis Nick Diaz som mötte Carlos Condit. Och väldigt många argumenterar att cannabis är ingen fördel om du ska tävla på en hög nivå inom kampsport speciellt. Mm. Och det är olagligt. Däremot så är testosteron att ta upp sin nivå av testosteron till en viss nivå är lagligt. Vad säger man om det? Någonstans måste det måste ju bestämmas någonstans vad som är godkänt och inte. Och det måste ju finnas lagar och regler på det. Annars så kan ju alla tycka och tänka som de vill, och då blir det ju kaos. Jag tycker väl att finns det något regelverk så får man ju följa det. Liksom. Det är svårt att gå emot. Dana White har ju sagt det också. Det här är lagligt, det här är inte lagligt. Det är inte jag som gör det, utan det är ju kommissionens, atletiska kommissionen i USA då. Men ja, vad gör man i framtiden? Liksom? Hur kan man förbättra det? Kan man förbättra det? Nej, men jag tycker det är en bra fråga. Så här, vad borde vara lagligt och inte? Vad borde man utgå ifrån? Liksom? Är det hur mycket biverkningar det har? Hur pass negativt det kan vara på kroppen? Är det sådana saker de tänker på? Eller liksom, vad borde vara lagligt och inte? Ser ni steroider? Eller performance, vad heter det på svenska? Performance enhancers? I alla fall, har ni sett det i gymmen? Har ni sett det? Har ni blivit tillfrågade? Har ni blivit tillfrågade om man kan köpa det från er? Nej. Jag har inte sett det någon gång så här framför mig. Men jag har både blivit frågad om, alltså fakta om sånt, eftersom jag jobbar med nutrition och kost och träning och hjälper folk. Men, och sen så jag har även blivit testad själv. Både sådana stickprovstester, och sen när vi gladiatorer testas ju. Stup i kvarten också. Ni blir det? Ja, mm. Absolut. Så att den kontakten har vi haft. T-Flex? Jag har inga erfarenheter med steroider. Men om man säger på det gym som jag är på, det är mest motionärer. Så det är allt från 16-åringar till 70-åringar. Så det är inte så många som jag tror är intresserad av det på just det gymmet. Faktiskt. Yes, nu ska vi gå ifrån studion ut i kylan till Kim, som är ute på stan och frågar allmänheten här i Stockholm vad de tycker om både MMA, tjej-MMA, och deras åsikt när det gäller steroider inom sport och i allmänhet. Här från studion, det var allt. Och nu över till Kim, som kommer att avsluta programmet för oss. Tack. Vad tycker du om kvinnligt MMA? Ja, alltså det är ju bra för de kvinnor som vill utöva den. Vad tycker du om kvinnlig MMA? Ja, vad ska jag tycka? Vill de göra det så go ahead alltså. De håller ju på att lansera en ny organisation bara för kvinnor som ska tävla. Är det någonting som du skulle titta på om det fanns? Nej. Nej.
Ja, varför inte? Det spelar ingen roll om det är våra tjejer eller våra killar. Är det någonting som du skulle titta på? Ja, jag tittar inte så mycket på kampsport överlag. Så att, men skulle man zappa förbi kanske man skulle titta en stund, absolut. Vad tycker du om kvinnlig MMA? Helt okej. Okay. Jag har faktiskt funderat på det själv för ett par år sedan var jag lite inne på det. Bra allsidig träning. Ja, det är väl något bra. Om jag säger så här, skulle du titta på det om det var på TV? Ja. Eller tittar du hellre på killarna? Nej, men jag tittar hellre på kvinnorna. Jag hejar på kvinnor. Anabola, bra eller anus? Anus. Nej, det tycker jag aldrig i sportsammanhang. Sen vad folk gör var för sig, alltså, det var det om sin fritid, det står de för själva. Men jag tycker inte det ska vara tillåtet i sporter överhuvudtaget. Vad tycker du om anabola generellt i alla sporter? Jag tycker att det är att fuska. Så jag anser att det inte är okej att använda anabola. Vad tycker du om anabola steroider? Ja, det bör väl inte förekomma. Ska man få använda det i träning utan att tävla? Nej. Anabola steroider, bra lanus i tävling eller i fritid? Det är dåligt, både och. Man får inte använda det alltså? Nej, det tycker jag inte. Om bara några gör det så är det ju fusk. Så att om då är det ju för, då är det dåligt. Om alla gjorde det, då hade varit på samma nivå kanske. Jag vet inte. Även fast det inte är bra liksom. Ja, det är klart det är dåligt. Anabola, bra eller anus? Anus. Jag tror på hård träning, disciplin, rätt kosthållning och vila. Jag ser det. Ja, där ser vi vad allmänheten tycker om kvinnliga MMA och anabola steroider. Anus för steroider. Jag tackar för mig och vi syns på återseende.